Vart är vi nu egentligen? Jag har ingen aning. Allt här inne ser ju likadant ut. Det stämmer. Vi har gått i cirklar jättelänge nu. Men titta, den här soffan var ju riktigt snygg. Vi behöver ingen soffa. Det är handdukar vi letar efter. Men den heter Sjövik. Det låter så himla kul. Vi har inte tid med dina skämt nu. Var är avdelningen för badrumsmöbler? Jag tror att vi ska gå till vänster. Mig där borta i köksavdelningen. Men då går vi till höger då. Här finns ju bara lampor och mattor. Jag är hungrig. Var ligger restaurangen? Vi måste hitta utgången först. Utgången i det här varuhuset är alltid så långt borta. Kolla! Vilka söta små blå kuddar. Nej, snälla, köp dem inte. Vi har redan 10 kuddar hemma. Men de kostar bara 30 kronor. Det är ju ett kapp. Vi får inte plats med mer i bilen. Jag är så trött. Mina fötter värker. Där är en skylt. Utgång en trappa upp. Nej, pilen pekar neråt mot kassorna. Ikea är verkligen som en enda stor labyrint. Varför köper vi egentligen alltid så mycket här? För att allt ser så billigt och fint ut. Äntligen! Jag ser kassorna där borta. Men kön är ju jättelång. Det gör inget. Vi är nästan framme nu. Och efter kassan tar vi en korv. Ja, det var en riktigt bra idé. Jag älskar det här stället, men det är så stressigt. Nästa gång får vi komma på en vardag. Taget. Nu betalar vi snabbt och försvinner härifrån. Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. Morfar, har du med dig din nya mobil? Ja, men jag förstår mig inte på den här apparaten än. Oroa dig inte. Jag ska hjälpa dig med den idag. Vad ska vi börja med? Vi ska installera WhatsApp åt dig. Är det ett krångligt program? Nej, det är faktiskt ganska enkelt. Var exakt ska jag trycka nu? Tryck först på den här gröna punkten här nere. Nu ser jag en massa namn och nummer. Det är dina kontakter från telefonboken. Men titta, där ser jag ju ditt foto. Precis. Klicka på mitt namn, är du snäll. Och nu då? Vad gör jag sen? Nu kan du skriva ett kort meddelande till mig. Var hittar jag tangentbordet för texten? Det dyker upp när du trycker i fältet längst ner. Bokstäverna är väldigt små för mina ögon. Du kan spela in ett röstmeddelande också. Hur fungerar det då? Håll inne den lilla symbolen med mikrofonen. Hallå? Kan du höra mig nu? Ja, jättebra. Men du måste släppa fingret. Aha, nu förstår jag principen. Nu skickar jag ett fint foto på mig själv till dig. Min telefon vibrerade precis och gav ifrån sig ett ljud. Det är mitt meddelande till dig. Det där fotot blev verkligen jättefint. Nu kan du skicka en bild till mig också. Vänta, jag måste hitta kameran först. Klicka bara på det lilla gemet bredvid texten. Ett gem? Vad har det där att göra? Det är så man väljer bilder eller dokument. Jag tror att jag lyckades. Fick du bilden? Ja, fotot på din hund kom precis fram. WhatsApp är verkligen en praktisk sak. Nu kan vi skriva och skicka bilder till varandra varje dag. Tack så hemskt mycket för hjälpen och för ditt tålamod. Idag ska vi laga en ukrainsk maträtt tillsammans. Åh, det ser jag verkligen fram emot. Vi ska göra deroni. Det är traditionella potatisplättar. Vad behöver vi för att förbereda dem? Vi behöver potatis, en lök, ett ägg och lite mjöl. Jag har redan tvättat potatisen ute i köket. Jättebra. Nu måste vi skala dem allesammans. Ska jag göra det med den lilla kniven? Ja, ta kniven eller potatisskalaren. Nu är potatisen färdigskalad. Vad händer nu? Nu måste vi riva potatisen. Ska jag riva den fint eller mer grovt? För äkta deroni river man dem alltid väldigt fint. Det här var ju ganska mycket jobb för händerna. Det stämmer, men resultatet smakar så mycket bättre då. Nu är det lökens tur, eller hur? Ja, riv löken direkt ner i skålen du också, är du snäll. Varför gör vi det tillsammans med potatisen? Då mörknar inte potatissmeten lika snabbt. Det var verkligen ett smart litet knep. Nu rör vi ner ägget och en sked mjöl. Behöver vi salt och svartpeppar också? Ja, absolut. Mycket peppar gör det riktigt gott.
Blandningen i skålen ser bra ut nu. Nu hettar vi upp oljan i en stor stekpanna. Ska pannan vara väldigt varm när man steker? Ja, så att plättarna blir riktigt krispiga på utsidan. Jag tar en stor sked till smeten nu. Precis. Gör små cirklar direkt i pannan. Det doftar helt fantastiskt här i köket redan. Vi ska steka dem gyllenbruna på båda sidor. Hur äter man dem bäst i Ukraina? Vi äter dem alltid med massor av smetana eller gräddfil. Jag har lite färsk vitlök i skåpet också. Det passar perfekt till den varma potatisen. Jag kan knappt bärga mig tills jag får smaka. De är klara. Ta fram en tallrik snabbt. Mums, de smakar verkligen helt utmärkt. Det glädjer mig. Smaklig måltid på din första ukrainska måltid. Hallå Anna, den här restaurangen ser verkligen toppen ut. Ja, Ben. Jag älskar Thailands mat. Jag är riktigt hungrig idag. Kolla i menyn. Det finns massor av soppor och risrätter. Jag tar den här soppan. Tom Yum heter den. Var försiktig nu, Ben. Det är 3 små flammor bredvid den. Det betyder säkert bara att den smakar gott. Nej, det betyder att den är väldigt stark. Äsch, jag gillar stark mat. Det är inga problem för mig. Jag beställer hellre en mild curry med kokosmjölk. God dag, vi skulle vilja beställa tack. För mig blir det den milda curryn, tack. Och jag tar Tom Yum-soppan, men gör den riktigt stark tack. Vill du inte beställa ett glas mjölk till det också? Nej tack, en kall öl räcker gott och väl för mig. Där kommer maten redan. Det doftar jättegott. Soppan ser röd och farlig ut. Smaka en sked får vi se. Herregud, det här är inte mat, det är eld. Vad var det jag sa? Ditt ansikte blir helt rött. Vatten, jag behöver massor av vatten på en gång. Här, ta ett glas vatten. Drick långsamt nu. Det hjälper inte, det brinner fortfarande i munnen. Servitören, kan vi få ett glas mjölk och en banan snälla? Jag kan inte prata längre, min tunga är helt domnad. Men du skulle ju absolut ha den starkaste soppan. Det var ett stort misstag. Jag gråter till och med lite. Ät lite av mitt ris. Det hjälper mot det starka. Tack Anna, du är min räddare i nöden. Nästa gång kanske du ska beställa nudlar istället. Ja, definitivt. Aldrig mer 3 flammor för min del. Åh nej, det får bara inte vara sant. Hallå fru Müller, är allt som det ska? Hej herr Schmidt. Nej, ingenting är som det ska. Varför står ni ute i korridoren så här sent? Jag skulle bara gå ut med soporna en snabbis. Men ni har ju bara pyjamas och tofflor på er. Precis, det är det som är problemet. Dörren gick i baklås. Och nyckeln, ligger den kvar i lägenheten? Ja, den ligger mitt på köksbordet. Jag ser den genom fönstret. Det var verkligen en besvärlig situation. Det är nästan midnatt och det är ganska kallt här ute. Har ni möjligtvis mobilen med er? Nej, min mobil ligger såklart också kvar i köket. Kom in till mig så länge. Jag kan koka lite te åt oss. Det var väldigt snällt av er. Tack. Det här är så pinsamt. Oroa er inte för det. Det har hänt mig också en gång. Verkligen. Vad gjorde ni den gången då? Jag var tvungen att ringa efter en lossmed. Är det dyrt? Jag har inte direkt några pengar på mig nu. Ja, på natten kostar det tyvärr en hel del. Säkert 2000 kronor. Oj då. Det är ju nästan halva min hyra. Vänta nu. Lämnade ni inte ett fönster öppet i badrummet? Jo, jag tror det. Men det är ju på första våningen. Jag har en lång stege nere i källaren. Vi kanske kan prova med den. Det vore ju helt underbart. Hoppas bara att det inte är låst. Vänta här. Jag hämtar stegen och en ficklampa. Tack herr Schmidt. Ni är en riktig hjälte i natten. Det är ingen fara. Grannar måste ju hjälpa varandra. När jag är inne i lägenheten igen ska jag baka en kaka till er. Det låter som ett strålande förslag. Då kör vi. Hallå Klara. Jag ska bara springa ner med den här säcken till sopstationen. Vänta. Stopp nu Thomas. Vad har du i den där egentligen? Äsch, bara vanliga sopor. Plast, papper och lite matrester. Så där kan man inte göra. Vi är i Tyskland nu. Vad menar du med det?
sopor är väl bara sopor? Nej, vi måste källsortera allt noga. Det är viktigt för miljön. Okej, förklara för mig då. Var ska pappret slängas? Papper ska i den blå tunnan, men utan någon plastfolie. Och vad gör jag med den här tomma pizzakartongen? Är den ren eller är det massor av ost och fett på den? Det är faktiskt ganska mycket fett på kartongen. Då får den inte ligga i den blå tunnan. Den måste i restavfallet. Det här var ju krångligt. Och hur är det med de här yoghurtbägarna? De är av plast, alltså ska de i den gula tunnan eller gula säcken. Måste jag diska ur bägarna först? Nej, de behöver bara vara tomma, men du måste ta av aluminiumlocket helt. Fattar. Och vad gör jag av bananskalen och kaffesumpen? Det är bioavfall, för det har vi den bruna tunnan på gården. Bra, det ska jag komma ihåg. Blått för papper, gult för plast, brunt för bio. Precis. Och vad har du där i handen? Är det en vinflaska? Ja, den är tom. Ska jag kasta den i restavfallet? Nej, absolut inte. Glas ska till glasbehållarna borta vid gatan. Måste jag sortera efter färg där också? Ja, det finns behållare för ofärgat, grönt och brunt glas. Helt otroligt. Man behöver ju en examen för att slänga skräp. Man vänjer sig snabbt. Det känns bra att dra sitt strå till stacken. Okej, då sorterar jag om alltihop en gång till då. Behöver du hjälp eller fixar du det själv nu? Jag fixar det. Blått, gult, brunt och glas. Jag är redo. Super! Lycka till med sorterandet nu, Thomas. Hej! Ursäkta, är det här kupé nummer 6? Ja, det stämmer bra det. Kom in bara. Tack så mycket. Jag tror att min plats är här uppe. Jaha, jag har också bokat en plats högst upp. Vänta, jag ska bara kolla på min biljett. Jag har nummer 42. Jaha, men då är det här min säng, Amere. Det är ju faktiskt jättebra. Är du glad för det? Jag gillar faktiskt att ligga där uppe bäst. Ja, jag sover mycket bättre här nere. Tåget kränger ganska rejält idag. Det har du rätt i. Vi ska direkt till Prag, eller hur? Precis, vi är framme i morgonbitti 7:00. Har du sovit på ett nattåg någon gång förut? Nej, det här är faktiskt första gången för mig. Jag är lite nervös. Det är faktiskt riktigt mysigt. Man hör bara rälsen och vinden. Det var skönt att höra. Varifrån kommer du egentligen? Jag kommer från Berlin. Och du då? Vart är du på väg? Jag kommer från Warszawa. Jag ska hälsa på några kompisar i Tjeckien. Vad trevligt. Jag ska bara ha några dagars semester i Prag. Är du hungrig? Jag har med mig äpplen och lite kex. Det var väldigt snällt av dig, tack. Jag har tyvärr bara vatten. Vill du smaka ett kex? De är hembakade. Gärna. Säg, har du visat biljetterna för konduktören än? Ja, han var här i kupén för 5 minuter sedan. Då måste jag precis ha missat honom. Jag får gå och leta rätt på honom. Han kommer säkert tillbaka snart igen. Slå dig ner så länge. Okej. Jag ska bara lyfta upp min väska på hyllan där uppe först. Den där väskan är ju jättestor. Behöver du hjälp med den? Nej tack, det går bra. Jag är tillräckligt stark. Då önskar jag dig en god natt och en trevlig resa. Tack. Detsamma till dig. Sov så gott. Titta bara. Det här operahuset är verkligen helt fantastiskt. Ja, arkitekturen här i Lviv är verkligen makalös. Jag är så glad att vi fick tag på biljetter till ikväll. Jag med. Inredningen är så elegant och klassisk. Det är guld överallt och sån där underbar röd sammet på väggarna. Verkligen. Tycker du att mina kläder passar för ikväll? Ja, din mörka kostym ser jättestilig ut. Och din blå klänning är också väldigt elegant. Tack. Många här har verkligen klätt upp sig i fina kläder. Atmosfären innan föreställningen är något alldeles extra. Vad är det egentligen vi ska se ikväll? Vi ska se en berömd opera av en känd kompositör. Jag hoppas verkligen inte att musiken är för sorglig för en hel kväll. Nej, jag har läst att det är en väldigt vacker historia. Vet du exakt våra platser är någonstans? Vi sitter där uppe på första raden, precis i mitten. Därifrån har vi säkert en perfekt utsikt över scenen. Ja, och vi kan se hela orkestern bra också.
Har du köpt något programbladen förresten? Ja, här är det. Vill du kika lite i det? Kanske senare. Jag tror att det börjar alldeles strax nu. Lamporna i salen börjar sakta släckas ner. Åh, titta! Där kommer dirigenten ut på scenen. Nu måste vi vara tysta och njuta av musiken. Jag är verkligen förväntansfull på att få höra sångarna. Jag med. Har en riktigt fin föreställning nu. Det kommer jag absolut att ha. Efter operan kan vi kanske gå och ta något att dricka. Det var en strålande idé. Det finns många trevliga kaféer här. Perfekt. Då gör vi så efteråt. Hallå älskling, var har vår nya dammsugare tagit vägen egentligen? Den jobbar för fullt inne i vardagsrummet just nu. Vad märkligt. Jag hör den inte alls längre. Är den klar? Nej, jag tror inte det. Den har nog fått problem igen. Åh nej, inte nu igen. Var har den fastnat den här gången? Jag gissar att den har kört in under den stora soffan igen. Varför ska den alltid köra just dit för? Det är mörkt där och den hittar helt enkelt inte ut igen. Jag går och tittar. Kom ut nu, din lilla robot. Kan du se den där inne någonstans? Ja, den rör sig inte alls. Lampan blinkar rött. Det brukar betyda att borsten har blockerats av något. Vänta lite, jag drar ut den försiktigt under soffan. Ja, vad är det för fel? Ligger det något där? Den har faktiskt ätit upp min strumpa. Din blå strumpa, som jag har letat efter den överallt i morse. Ja, den sitter stenhårt i den lilla borsten. Du får inte lämna dina strumpor direkt på golvet sådär. Jag vet, jag glömde helt bort det i morse. Nu får du ta och göra rent roboten först. Inga problem, jag ska bara pilla ut strumpan försiktigt. Fungerar den som vanligt igen nu då? Jag trycker på startknappen nu. Ja, den pratar med mig igen. Vad säger den för något vackert då? Den säger att den vill fortsätta städa nu. Den är verkligen flitig, så länge inga strumpor är i vägen. Det är nog bäst att jag plockar undan allt annat från golvet nu. Det tycker jag var en riktigt bra idé av dig. Då kan den dammsuga hela köket i lugn och ro sen. Toppen! Då har vi äntligen ett rent hus ikväll. Precis. Tack för hjälpen, lilla roboten. Åh nej, det här får bara inte vara sant. Nu igen. Vad har hänt? Har du tappat bort något viktigt? Ja, min vänstra hörlur är plötsligt helt borta. Var använde du den senast någonstans? Jag tror att den trillade ur när jag gick här i parken. Men här är ju gräset så himla högt och tätt. Ja, det är precis det som är problemet. Jag ser absolut ingenting. Ta det lugnt. Jag hjälper dig att leta. Vi hittar den säkert. Jag måste verkligen ha den till jobbet imorgon bitti. Vi fixar det här. Använd ficklampan på din mobil. Det var en bra idé. Det börjar ju bli ganska mörkt här ute nu. Jag letar här på vänster sida vid trädet. Kan du kolla till höger? Okej, jag gör det. Jag ska titta försiktigt under bladen. Är det där borta något vitt i gräset kanske? Var menar du exakt? Nej, det är tyvärr bara en liten sten. Typiskt. Har du installerat appen för att hitta dem på mobilen? Ja, men batteriet i hörluren är tyvärr nästan slut. Den kanske kan ge ifrån sig ett litet ljud ändå. Jag ska prova nu. Snälla, var helt tyst ett ögonblick. Jag tror faktiskt att jag hör ett väldigt svagt pipande. Verkligen? Från vilket håll kommer det egentligen? Det kommer därifrån, precis bakom den stora stenen. Jag går lite närmare och kollar efter. Oh, kan du upptäcka något där? Ja, här ligger den faktiskt mitt bland de gula blommorna. Tack och lov. Men den är väl inte trasig? Nej, den ser fin ut. Den är bara lite smutsig. Det där kan du lätt göra rent när vi kommer hem. Tack så hemskt mycket för hjälpen. Jag hade aldrig hittat den själv. Det var så lite så. Nästa gång är det nog bäst att stoppa dem i fodralet direkt. Ja, det ska jag definitivt börja göra från och med nu.